mossa på er alla människobarn. Och så har vi kommit till kapitlet XXXVI. Alltså 10, 10, 10, 30. Och V, 5. Och I, 1. D plus 1. Alltså 5 plus 1, 6 va? Och 3, 6 var 30. 36. Dunfin. Dunfin heter hon naturligtvis. Det var ju gåskarens flickvän här. Dunfin. Staden som simmar på vattnet. Fredag den 6 maj. Ingen kunde vara mera mild och god än den lilla grågåsen Dunfin. Alla vildgässen tyckte mycket om henne och den vita gåskaren hade kunnat gå i döden för henne. När Dunfin bad om något försmådde inte en gång Akka säga nej. Så snart Dunfin kom till Mälaren började hon känna igen landskapet. Här utanför låg havet med en stor skärgård och där bodde hennes föräldrar och syskon på en liten holme. Hon bad vildgässen att de skulle fara till hennes hem innan de reste vidare norrut så att hon fick visa dem sina att hon ännu var vid liv. Det skulle bli en så stor glädje ifrån. Ja, Akka sa ärligt ifrån att hon tyckte att Dunfins föräldrar och syskon inte hade visat henne stor kärlek när de hade övergivit henne på Öland. Men Dunfin ville inte ge henne rätt i detta. Vad annars skulle de göra när de såg att jag inte kunde flyga, sa hon. Inte kunde de stanna kvar på Öland för min skull. Dunfin började berätta vildgässen om sitt hem ute i skärgården för att förmå dem att göra resan. Det var en klippholme. Såg man den på avstånd kunde man tro att det inte fanns annat än sten. Men när man kom dit upptäckte man att det ypperligaste betet fanns i klyftor och fördjupningar och bättre häckplatser än de som fanns där i bergskrivorna eller mellan videbuskarna. Det fick man leta efter. Men det bästa av allt var den gamla fiskaren som bodde där ute. Dunfin hade hört att han i sina unga år skulle ha varit en stor skytt och ständigt legat ute i havsbandet och jagat fåglar. Men nu på gamla dagar, sedan hustrun var död och barnen hade dragit hemifrån så att han var ensam i boet, hade han börjat vårda sig om fåglarna ute på sitt skär. Han lossade aldrig ett skott efter dem och tillät inte heller att någon annan gjorde det. Han gick omkring till fågelrederna och när honorna låg på sina ägg plockade han mat till dem. Ingen var rädd för honom. Dunfin hade många gånger varit inne i hans koja och blivit matad med brödsmulor. Men därför att fiskaren var så god mot fåglarna hade dessa flyttat ut till skäret i sån myckenhet att det började bli trångt om utrymmet. Kom man dit för sent en vår kunde man hitta på att hända att alla häckplatser var upptagna. Det var för den skull som Dunfins föräldrar och syskon hade varit tvungna att resa ifrån henne. Dunfin bad så länge att hon fick sin vilja fram fast den vildgässen kände på sig att de var försenade och hellre borde ha farit rätt norrut. Men en sån här färd upp utåt skärgården skulle ju inte behöva fördröja resan mera än en enda dag. De bröt upp en morgon sedan de stärkt sig med ett gott mål och flög österut över Mälaren. Pojken visste inte så noga vart de nu skulle komma, men han märkte att ju längre de for mot öster, desto livligare blev det på sjön och desto tätare bebyggda blev stränderna. Fullastade pråmor och skutor och båtar med och fisksumpar var på väg österut och möttes eller gicks förbi av en mängd vackra vita ångbåtar. På stränderna löpte landsvägar och järnvägar, alla mot samma mål. Det fanns något ställe där borta i öster dit alla ville komma nu på morgonen.
På en av öarna såg han ett stort vitt slott och ett stycke öster om detta så började stränderna kläda sig med villor. Till en början låg dessa med långa mellanrum, sedan allt tätare och snart stod villa vid villa hela stranden utefter. De var av alla dess lag. Där låg ett slott och där låg en stuga. Där reste sig ett långt, långt herrgårdshus och där en villa med många småtorn. Somliga stod i trädgårdar, men de flesta var lagda i lövskogen som kantade stranden utan vidare plantering. Men så olika var det ett som var lika. De var inte allvarsamma och enkla som andra byggnader, utan de var grant och bjärt målade i grönt och blått och vitt och rött, ungefär som lekstugor. Pojken satt och såg ner på de lustiga strandvillorna då Dunfin gav till ett utrop. Nu känner jag riktigt igen mig. Där borta ligger staden som simmar på vattnet. Då såg pojken framåt och märkte först inte annat än några ljusa töcken och dimmor som välte fram över vattnet. Men så skymtade han höga tornspiror och ett och annat hus med många fönsterrader. De steg fram och gömde sig åter, allt som töcknen drev hit och dit. Men någon strandremsa såg han inte. Allt där borta tycktes vila på vattnet. När pojken närmade sig staden såg han inte längre glada lekstugehuset med stränderna. Istället var dessa betäckta med mörka fabriksbyggnader. Stora upplag av kol och bräder sträckte sig bakom höga plank och framför svarta smutsiga bryggor låg klumpiga lastångare. Men de skimrande genomskinliga töcknen bredde ut sig över detta och de gjorde att allting såg så stort och väldigt och underligt ut att det nästan var vackert. Vildgässen flög förbi fabriker och lastångare och nalkades de töckenomgivna tornspirorna. Då sjönk plötsligt alla dimmor ner mot vattnet utom några tunna lätta som svävade över deras huvuden, grant färgade i skärt och ljusblått. De andra låg och vältrade över vatten och land. De dolde alldeles husens grundvalar och nedre delar, men de övre våningarna, tak, torn, gavlar och frontespiser förblev synliga. Somliga hus blev på detta sätt så höga att de var riktiga babelstorn. Pojken kunde väl tänka sig att de var resta på kullar och höjder, men de såg han inte, bara husen som svävade upp ur dimmorna. Dessa flöt omkring klart vita och husen såg mörka och svarta ut, till solen stod i öster och kom inte åt att lysa på dem. Pojken förstod att han for fram över en stor stad, för han såg tak och spiror stiga upp ur dimman på alla håll. Stundom uppkom en öppning i de kringvälvande töcknen och han blickade ner i en rinnande brusande ström, men land urskilde han ingenstans. Det var vackert att se allt detta, men han kände sig nästan beklämd, som man gör när man träffar på vad man inte kan begripa. Så snart han hade farit fram över staden fann han inte mera marken dold av dimmor, utan stränder, vatten och öar syntes åter tydligt. Han vände sig då om för att söka se staden bättre, men det lyckades honom inte. Nu såg han den ännu mer förtrollad. Töcknen hade tagit färg av solskenen och svävade fram i ljusaste rött, blått eller gult. Husen var vita som om de vore byggda av ljus, men fönster och tornspiror blänkte som eld. Och allt flöt på vattnet som förut. Vildgässen reste rakt mot öster. Till en början såg den ut nästan som vid Mälaren. De for först fram över fabriker och verkstäder, sen började villorna kanta stränderna. Ångbåtar och skutor vimlade det utav, men nu kom de österifrån och gick åt väster fram mot staden.
De for vidare och istället för de smala Mälarfjärdarna och de små öarna utbredde sig under dem det bredare vattnet större öar. Fasta landet vek åt sidan och syntes snart inte mera. Växtligheten blev kargare, lövträden blev sällsynta, tallarna tog väldigt, villorna upphörde och bondstugor och fiskarkojor tog vid. De for ännu längre ut och nu fanns det inte mera de stora bebodda öarna. Endast små skär var i otalighet spridda över vattnet. Fjärdarna trängdes inte av land. Havet låg framför dem, stort och obegränsat. Här ute slog vildgässen ner på en klippholme och när de stod på marken vände sig pojken till Dunfin. Vad var det för en stor stad som vi for framöver, sa han. Jag vet inte vad den heter bland människorna, sa Dunfin. Vi grågäss kallar den staden som simmar på vattnet. Och så kommer vi till systrarna. För Dunfin hade två systrar, Vingsköna och Guldöga. De var starka och kloka fåglar, men de hade inte en så mjuk och glänsande fjäderskrud som Dunfin hade, och inte heller ett så milt och ljuvt sinnelag. Allt ifrån det att de var små gula gässlingar hade också föräldrar och släktingar, ja, till och med den gamla fiskaren tydligt låtit dem märka att de tyckte mera om Dunfin än om dem. Och därför hade systrarna alltid hatat henne. När vildgässen landade på skäret gick Vingsjön och Guldöga och betade på en liten grön plätt ett stycke från stranden och fick genast syn på främlingarna. Se, syster Guldöga, såna ståtliga vildgäss som slår ner på ön, sa Vingsjön. Jag har sällan sett fåglar med så präktig hållning. Och ser du, de har en vit gåskar ibland sig. Har du sett en skönare fågel? Man kunde nästan ta honom för en svan. Guldöga gav systern rätt i att det helt säkert var mycket framstående främlingar som hade kommit till ön. Men plötsligt avbröt hon sig och ropade: Syster Vingsköna, syster Vingsköna, ser du inte vem det är som de för med sig? Med detsamma fick också Vingsköna ögonen på Dunfin och blev så häpen att hon en lång stund stod med näbben öppen och bara väste. Det kan väl aldrig vara möjligt att det är hon. Hur har hon kommit in bland sådant folk? Vi lämnade henne att svälta ihjäl på Öland. Det värsta är att hon kommer att skvallra för far och mor och tala om att det var vi som flög så hårt in på henne att vingen gick ur led, sa Guldöga. Du ska få se att det slutar så att vi blir bortkörda från skäret. Inte har vi annat än förargelse att vänta sedan den bortskämda ungen har kommit tillbaka, sa Vingsköna. Men nu tror jag att det till en början är klokast att vi visar oss så glada över att hon har kommit tillbaka som vi någonsin förmår. Hon är så dum att hon kanske inte en gång märkte att vi knuffade till henne med avsikt. Medan Vingsköna och Guldöga talade på rätta sättet hade vildgässen stått på stranden och lagt sina fjädrar till rätta efter flykten. Nu tågade de i en lång rad upp för den klippiga stranden till Skrevan, där Dunfin visste att föräldrarna brukade uppehålla sig. Dunfins föräldrar var ett utmärkt folk. De hade bott längre på ön än någon annan och de brukade råda och hjälpa alla nykomlingar. De hade också sett vildgässen komma, men de hade inte känt igen Dunfin i flocken. Det var märkligt att se vildgäss landa här på skäret, sa gåsbonden. Det var en präktig flock. Det syns redan på flykten. Men det blir inte lätt att finna betesplatser för så många. Ännu har vi väl inte så överfullt att vi inte kan ta emot dem som kommer, sa hans hustru. Hon var mild och god till lynnet, hon som Dunfin brukar vara. När Akka kom tågande gick Dunfins föräldrar emot henne
och skulle just hälsa henne välkommen till ön då Dunfin flög upp från sin plats sist i tåget och slog ner mitt emellan föräldrarna. Far och mor, nu är jag här! Känner ni inte igen Dunfin? Ropade hon. Först kunde de gamla inte riktigt komma till rätta med vad de såg, men så kände de igen dottern och blev orimligt glada förstås. Mitt under det att vildgässen och Mårten Gåskarl och Dunfin själv kacklade som ivrigast för att berätta hur Dunfin hade blivit räddad, kom Vingsköna och Guldöga springande. De ropade välkommen redan på långt håll och visade sig så glada över att Dunfin var hemma att hon blev riktigt rörd. Vildgässen fann sig väl på skäret och det blev beslutat att de inte skulle fara vidare förrän nästa morgon. Om en stund frågade systrarna Dunfin om hon ville komma med dem för att se var de ämnade lägga sina reden. Hon följde dem genast och såg att de hade valt sig väl undanskymda och skyddade häggplatsen. Var ska du nu, Dunfin? Slå dig ner, frågade de. Jag, sa Dunfin, jag tänker inte stanna här på skäret. Jag ska följa med vildgässen uppåt Lappland. Det var synd att du ska lämna oss, sa systrarna. Jag hade gärna dröjt kvar hos er och föräldrarna, sa Dunfin. Men jag har redan lovat den store vite. Va? Ropade Vingsköna. Ska du ha den sköna gåskarn? Det är då... Men här stötte Guldöga häftigt till henne och hon avbröt sig. De två elaka systrarna hade mycket att tala om hela förmiddagen. De var alldeles utom sig över att Dunfin hade en sån friare som den vita gåskaren. De hade friare själva, men det var bara vanliga grågäss. Och sedan de hade sett Mårten Gåskarl tyckte de att dessa var så fula och tarvliga att de inte ville se åt dem. Detta kommer att gräva mig till döds, sa Guldöga. Om det åtminstone hade varit du, syster Vingsköna, som hade fått honom. Jag ville hellre att han vore död än att jag ska behöva gå här hela sommaren och tänka på att Dunfin har fått en vit gåskarl, sa Vingsköna. Systrarna fortfort dock att visa sig mycket vänliga mot Dunfin, och på eftermiddagen tog Guldöga Dunfin med sig för att hon skulle få se den som Guldöga tänkte gifta sig med. Han är inte så grann som den som du ska ha, sa Guldöga, men till gengäld kan man då vara säker på att han är den han är. Vad menar du, Guldöga, sa Dunfin. Guldöga ville först inte förklara vad hon hade menat, men så kom det då fram att hon och Vingsköna hade undrat om det stod riktigt till med den vite. Vi har aldrig sett en vit gås följa med vildgässen, sa systern. Och vi undrar om han kan vara förtrollad. Ni är bra dumma. Han är ju en tamgås, sa Dunfin harmsigt. Han för med sig en som är förtrollad, sa Guldöga. Och då kan han nog vara förtrollad själv. Är du inte rädd att han kan vara en svart skarv? Hon la sina ord mycket väl och skrämde upp den stackars Dunfin. Du menar inte vad du säger, sa den lilla grågåsen. Du vill bara skrämma mig. Jag vill ditt bästa, Dunfin, sa Guldöga. Jag kan inte tänka mig något värre än att se dig flyga bort med en svart skarv. Men nu ska jag säga dig något. Försök att förmå honom att äta ett par av rötterna som jag har plockat ihop här. Är han förtrollad så måste det då genast visa sig. Är han det inte kommer han att förbli sig lik. Pojken satt mitt ibland gässen och hörde på hur Akka och den gamla gåsbonden språkades vid då Dunfin kom flygande. Tummetott, rupade hon. Mårten Gåskarl håller på att dö. Jag har dödat honom. Låt mig sitta upp på din rygg, Dunfin, och för mig till honom, ropade pojken. De for, och Akka och vildgässen följde också med. När de kom fram till gåskarlen låg han på marken. Han kunde ingenting säga. Han bara kippade efter andan. Kippla honom under strupen och dunka honom i ryggen, sa Akka. Det gjorde pojken och genast hostade den stora vite upp en stor rot som hade fastnat i hans strupe. Är det här som du har ätit av, sa Akka.
och visade på några rötter som låg på jorden. Ja, sa gåskarn. Då var det väl att de fastnade i strupen på dig, Sakka. De är giftiga. Om du hade svalt ner dem hade du säkert dött. Det var Dunfin som bad mig att jag skulle äta av dem, sa gåskarlen. Jag hade fått dem av min syster, sa Dunfin och berättade alltihop. Du ska ta dig i akt för systrarna dina, Dunfin, sa Akka. För de vill säkert inte ditt bästa. Men Dunfin hade ett sådant sinnelag att hon inte kunde tro någon om ont. Och när Vingsjöna en stund efteråt kom och ville visa henne sin friare, följde hon genast med. Ja, han är inte så grann som den du får, sa systern. Men han är mycket mera tapper och oförvägen. Hur kan du veta det, sa Dunfin. Jo, det har varit en stor jämmer bland måsar och änder här på skäret ett tid, och för var morgon i dagbräckningen kommer en främmande rovfågel och tar bort en av dem. Vad är det för en fågel, sa Dunfin. Det vet vi inte, svarade systern. En sådan som aldrig förr varit sedd här på skäret, och det märkvärdiga är att han aldrig anfaller någon av oss gäss. Men nu har min friare satt sig i sinnet att kämpa med honom nästa morgon och driva bort honom. Måtte det gå väl bara, sa Dunfin. Nej, det tror jag knappast att det gör, sa systern. Om min gåskarl vore så stor och stark som din, då kunde jag ha något hopp. Vill du att jag ska be Mårten gåskarl att han går emot den främmande fågeln, sa Dunfin. Ja, det ville jag visst, sa Vingsjöna. Större tjänst kunde du inte visa mig. Nästa morgon var gåskaren vaken före solen, ställde sig överst på skäret och späd åt alla håll. Snart såg han en stor mörk fågel komma västerifrån. Vingarna var ofantligt långa och det var lätt att begripa att detta var en örn. Gåskaren hade inte väntat farligare motståndare än en uggla, och nu förstod han att han inte skulle komma ifrån detta med livet. Men det föll honom aldrig in att han borde undvika strid med en fågel som var många gånger starkare än han. Örnen sköt ner på en mås och högg klorna i honom. Innan han hade hunnit lyfta rusade Mårten gåskarl fram. Släpp den där, ropade han, och kom aldrig mer tillbaka hit. Eljest får du med mig att göra. Vad är du för en galning, sa örnen. En lycka för dig att jag aldrig brukar kämpa med gäss, annars skulle det snart vara ute med dig. Mårten gåskarl trodde att örnen höll sig för god att slåss med honom och rusade på honom i vredesmod, bet honom i strupen och slog honom med vingarna. Detta kunde örnen naturligtvis inte tåla, utan han började strida, men ändå inte med full styrka. Pojken låg och sov på samma ställe som Akka och vildgässen när han hörde Dunfin ropa tummetott, tummetott, Mårten gåskarl håller på att bli ihjälriven av en örn. Låt mig sitta upp på din rygg, Dunfin, och för mig till honom, sa pojken. När han kom fram var Mårten gåskarl blodig och illa riven, men han kämpade ändå. Pojken kunde inte strida mot örnen och det var inget annat att göra än att skaffa hjälp. Fort, Dunfin, kalla hit Akka och vildgässen. Med detsamma han sa detta upphörde örnen att strida. Vem är det som talar om Akka, frågade han. Och när han nu såg tummetott och hörde vildgässens kackel lyfte han vingarna. Säg Akka att jag aldrig har väntat att träffa henne eller någon av hennes följe här ute på havet, sa han. Och svävade bort med skön och snabb flykt. Det var samma örn som en gång bar mig tillbaka till vildgässen, sa pojken och såg förvånad efter honom. Vildgässen ämnade bege sig av skäret i god tid, men först ville de ändå beta en stund. Medan de gick åt kom en bergand fram till Dunfin. Jag skulle hälsa dig från dina systrar, sa hon. De vågar inte visa sig bland vildgässen, men de bad mig påminna dig att du inte borde fara från skären förrän du har hälsat på den gamla fiskaren. Det är verkligen sant, sa Dunfin.
Men hon hade nu blivit så pass skrämd att hon inte ville gå ensam, utan bad gåskarlen och Tummetott att följa med upp till fiskarens hydda. Där stod dörren öppen. Dunfin gick in, men de två andra stannade utanför. I nästa ögonblick hörde de hur Akka gav tecken till uppbrott och de kallade på Dunfin. Grågåsen kom ut ur stugan och flög med vildgässen bort från skäret. De hade färdats ett rätt långt stycke inåt skärgården, då pojken började förvåna sig över grågåsen som följde dem. Dunfin brukade flyga tyst och lätt. Denne arbetade sig fram med tunga brusande vingslag. Akka, vänd om, Akka, vänd om, ropade han helt hastigt. Vi har kommit i orätt sällskap. Det är vingsköna som följer oss. Knappt var detta sagt förrän grågåsen upphävde ett så fult och ilsket skrik att alla förstod vem hon var. Akka och de andra vände sig mot henne, men grågåsen flydde inte genast. Istället störtade hon mot den stora vite, grep fatt i Tummetott och flög nu bort med honom i näbben. Det blev en skarp jakt in över skärgårdshaven. Vingsköna flydde raskt, men vildgässen var alldeles in på henne och det fanns inget hopp för henne att komma undan. Plötsligt såg de en liten vit rök stiga upp nerifrån havet och knallen av ett skott hördes. I sin iver hade de inte märkt att de hade kommit rakt ovanför en båt där en ensam fiskare satt. Ingen blev dock träffad av skottet. Men just där, mitt över båten, öppnade vingsköna näbben och lät Tummetott falla ner i havet. Så ja, mossa mossa på er alla människobarnen.